Hej och välkomna in och följ... Nej. Hej och välkomna, jag heter Julia. Hoppas du har en bra dag. Och jag har de här diagnoserna. Och bara för att jag är lite perfektionistisk så har jag spett in två intron. Så det kommer växla emellan, för jag kommer säkert glömma att säga någonting. I den här videon kommer du få se en helt färdigredigerad video som jag haft ett litet tag. Jag var på lite konstigt humör. Lite såhär, fuck off. Nej men vad fan håller jag på att snacka om? Skitsamma. Välkommen in. Till att börja med vill jag bara säga så här. Jag ber om ursäkt för den här videon. Skriv gärna en kommentar hur länge du orkar vara med. Ska man rakt in? Blev vegan, för då är det ju som att kasta ur två gånger. Shakira blev typ bannad från hennes musiklektioner. Hennes lärare tyckte att hon lät som en get. What the fuck? Är du så jävla rolig då? Nej, inte jag heller. Okej, nu behöver jag er hjälp. Wow! Ja! Yeah! Nu ska vi ut och spela fotboll. Och hon mejar ju sönder den där bollen. Ja, vi ses senare. Och då blir det inledning. Nu kör vi inledningen. Jo, jag tänkte berätta att den här videon som ni ser idag, den kommer inte vara gjord idag. Den är nämligen gjord för några månader sedan. Och den... Jag var på lite konstigt humör. Lite så här, fuck off. Lite kränkt och så. Och det får man ju också vara ibland. Så var beredda på att jag är lite bitsk. Men nu här och nu mår jag bra. Och nu är jag inte kränkt och nu är inte jag bitsk. Så tänk på den här Julia att livet har ljusa stunder också. Sen ska jag såga mat. Helt random. Och varför lägger jag upp en gammal video? Jo, jag och killen ska åka till Prag och jag är jätteglad för det, för han är snäll och ja, bjuder mig på det. Punkt. Måste jag säga så? Tack. Längre fram så kommer ni få se videos från Prag. Och nu när du ser den här, då har vi varit på resan nu två dagar. Som när du ser den här. Och Prag är ju en storstad, så det kommer bli en del stadspromenader och stadsvideos därifrån. Det ser jag mycket fram emot, testa maten och bara turista liksom. Ser jag liksom många gånger, ja det kanske jag gör. Jag är lite så här överhypad eftersom jag, eller ett, vi ska åka iväg. Två, vi pulsen är uppe för att vi har varit ute och spelat fotboll. Och jag är så jäkla lökig. Bra att man har hårda, så kan man bara vifta liksom. Nu är det dagtid och den andra videon som jag filmar in, den är typ nattid. Men kom ihåg, jag kommer vara lite bitsk i den videon som är inspelad för flera månader sedan. Jag tror att det var typ så här i mars eller någonting. Ja. Men ha det bra. Glöm inte bort att sommaren inte är över än. Bara för att det inte är så här rekordvärme som vi blev lovade, så är det inte att man har vinterjackan på sig. Så ut och njut av naturen och gör det där som du tänker att du vill göra, så att du inte går miste om chansen. Kram, hej, puss! Tack för ditt bidrag. Att du vill hänga lite med mig. Så fick det bli. What's up? Jag har fått en present. En försenad julklapp. Så jag tänkte att jag skulle ta och sätta ihop den. Det har hängt på låset ett tag. Men nu ska jag sätta ihop den. Jag fick en annan först variant. Men de hade slut på lager på den. För att den behövde skickas tillbaka för den var sönder. Så nu fick jag en annan modell istället. Och det ska vara LED här i. Och sen så ett plast... Någon plastgrej.
Och ingen minns en fegis, så... Och jag vill ha en lampa som är hel. Som inte bara ligger i kartongen. Då är det de här sakerna man ska packa. Här är plastgrejen som ska sitta på över då. Och redan nu ser jag att den här inte är så bra när man har katt. Eller hund eller något. För att den liksom i gummi på något sätt. Typ latex. Nej, det är inte. Så i det här paketet så fick man med... Det här luktar jättestarkt. Ish. Ja, jättekemikaliskt. Ett sånt där band som man ska sätta dit med klister. Och det här är alltså då lamporna. Jag förstår inte. Jag fattar verkligen inte. Jag är inte så teknisk av mig alls. Men hur ser det här ut som lampor? I don't know. Det känns jätteweird att typ kretskort ska alltså lysa. Är det, ser inte ut som inuti en dator typ. Det tycker jag i alla fall. Och då har vi de grejerna. Och sen så är det en liten instruktionsbok här. Sätt ihop alla de här delarna. Det har ju redan gjort. Det var jätteenkelt. Sen ska man sätta ihop kretskortgrejerna. Vart tar de vägen då? Hade de här? Där. Den ska jag sätta ihop med själva stången. Så, 1, 2, 3, 4, 5. Så, nu är jag modig och startar det här projektet, för annars kommer det inte bli färdigt. Och jag vill ju att den ska funka och att den ska få lysa upp i mitt hem. Så nu är jag modig och gör det. Bara gör och sluta prata. Så jävla mycket. Men det är ju så här, vart... Det är lite otydligt. Ska man stoppa ner den här? Det går ju inte. Här blir det jätteointressant. Om man vill hoppa rakt in i kartongen. Nej, jag tror att jag får pausa lite för att jag måste tänka. Nu har jag tröttnat och bara gör istället. För jag tänker att... Följ instruktionerna så kanske det kommer bli bra liksom. Men jag tycker att de var otydliga. Jag tycker att såna instruktioner IKEA har, såna instruktioner borde alla ha. För det är liksom så här idiotsäkert. Och nu hörde jag hur mycket östgötska jag prata. Det är. Är det osäkert då? Men det här blir bra. Jag hör hur jag peppar mig själv. Det är positivt. Oj. Nej men vänta. Oj. Nej, nu var det fel. I alla fall. Man ska ju... Ska man trycka till den här? Hela tiden. Tänk om jag trycker sönder lampan då, eller så. Det känns lite som att... Kan bara göra det på ett försök eftersom det är klister. Eller lim. Eller, ja. Men, det går bra. Det går framåt. Mina hål i öronen, de läker, men den ena typ blöder ibland. Det är inte bra. Nu vart det snett igen. Men det andra blöder inte. Hur? Jag blir lite stressad av det här. Jag känner mig glad att jag tog tag och började med det här i alla fall. Även mig själv. För att förr kände jag så här, nej men någon måste vara med så att inte jag gör fel. Men vadå någon måste vara med? Jag är strong independent woman. Hallå. Ni ser hur bra det går här. Oh. Väldigt bra. Nu har vi kommit halvvägs. Titt så bra det går. Har ni några nyårslöften? Och nu vet jag att det var länge sedan nyår var. Men kan ni dela med er av något
som skulle vara bra att veta. Mitt nyårslöfte är att se till att införskaffa mig rätt mat och mat efter recept, så att jag gör matlådor och hela tiden har mat i frysen som jag kan plocka upp. Det känner jag att det är viktigt liksom för att jag ska må bra. Utan bränsle så stannar motorn. Nu är vi längst upp här. Det är lite som saknas. Åh nej. Skalmans ät-sovklocka. Och varför har jag ett alarm just 57 och inte hel? Jag vet inte, jag tycker det är lite roligare bara. Nu glömde ju jag filma när jag satte igång den, men... Alltså... Tänk på bananas! Det känns lite som ett rymdskepp. Jag har fått en fjärrkontroll också så jag kan styra den, men nu kör den bara sitt eget race här. Och sen ska man ställa på den där lyssladden. Men alltså, jag tyckte ju det här var jättekul. Ska man kanske ha så kvar? Eller? I don't know. Idag har jag gjort matlådor och det känns jätteskönt. För nu har jag mat i frysen. Äntligen. Behövdes. Ja. I'm blue, bubble, dee, dee, dee. Har jag missat något? Moment. Alltså, så typiskt mig. Och... Nu får vi se före och efter när jag har tagit på sladden. Kolla, Julia. Var det svårt? Nej, det var det. Den här legat i lådan helt i onödan. Och man kanske ska klämma fast den. Nu testar vi det istället. Never give up. Never give up. Men hur ska den gå ner där? Jag har ingen aning. Då får det vara så. Hållningen då. Snyggt. Fokuserad. Ja, till max. Nej, men den här har ju blivit jättedammig nu. Alltså, den är ju coolare utan. Eller? Jag ska skita i den där. Vi testar hela vägen upp. Okej, här kommer en fråga. När du är fokuserad, kan du prata då? Typ, kan du göra två saker samtidigt? Jag är ingen kille, jag är en tjej. Men varför säger man att killar inte kan göra två saker samtidigt? Det har jag aldrig fattat. Nej, men den är ju svincool. Men mycket roligare när man ser lamporna. Men nu har jag påbörjat det här och då ska jag slutföra det också. Okej, nu är den färdig. Så ser den ut. Okej, nu behöver jag er hjälp. Finns det något som säger att man inte kan ha utan den här? Kan jag ta bort den här silikongrejen? Är det farligt på något sätt att det kommer in typ damm och sånt på den här lampdelen? För jag tyckte att det var mycket roligare att ha utan. Så är du teknikkunnig, då får du jättegärna hjälpa till i form av en kommentar ASAP. Alltså, jag kommer inte ihåg om jag är tjatig, för jag kommer aldrig ihåg vad jag har sagt. Och det jag tänkte säga nu, tack. Bobo. Tack. Det är att så länge det är second hand så tycker jag att man kan ha pälskläder eller ull, som det här fallet är. Och det är second hand, babe. Tack, tack. Och fake skinn. Var inte. Så har du typ ullstrumpor hemma och blir vegan, alltså panta inte dina ullstrumpor då, för då är det ju som att kasta dig ut två gånger. Ja, jag har sagt det redan innan. Planerande. Angående min fårskins pläd i soffan. Det är det. Nu kommer jag på det. Camille. Nej, det är Saga. Det var Saga. Mille, kom. Kom. Den gråa är för skön. För att det är skönt. Saga, backa. Och den andra borsten är till för att få bort lite.
Om man är deppig eller känner att mitt liv är meningslöst, då kan man tänka så här att Lady Gaga, hon, ingen i hennes skola trodde att hon skulle bli någonting, men hon fortsatte. Och jag läste alldeles nyss att Shakira blev typ bannad från hennes musiklektioner i typ högstadiet eller någonting, för att hennes musiklärare tyckte att hon lät som en get. Men kolla vart hon är nu. Och Mulle, jag ser att du vill gå, men du måste borstas. Här är det. Fett jobbig. Kom. Vi är inte färdiga än, du ska få mat snart. Så. Saga. Vad gör du? Duktig Mulle. Duktig Mulle. Ja, du är så duktig. Sen Mulle, ska du få mat? Jaha, nej. Man ser ju inte Mulle. Kom Mulle. Vi sätter oss lite längre bak. Så himla duktig du är som orkar med mig. När man inte orkar med sig själv, då får man tänka på de som är viktiga. Och det är ju då djuren. Ska man rakt in? Djuren är viktiga. Och sen så tycker jag det är viktigt att prata med er. Och ibland känner jag att nej, jag har inga ämnen som jag kan prata om, men det kanske bara kan vara helt okej att följa med på här och nu liksom. Hörru, är vi färdiga? Ja, vi får väl vara där då. Då är det dags för Full Nation. Karda. Ja, du ska få. Kan vi borsta lite till? Kom. Kanta, kanta, kanta. Åh, du är som en liten iller. Vi måste borsta. Annars blir det kattspyor. Det vill vi inte ha. Alltså jag brottas jättemycket med i huvudet. Fortfarande typ såhär, ja, att jag är tråkig liksom. Men i livet är ju liksom kanske inte så intressant och kul och spännande. Det är inte så att man åker på resor hela tiden och ja. What the fuck? Är du så jävla rolig då? Nej, inte jag heller. Men det är ju om man är negativ. Så alternativt positiv då, det är att jag vet inte. Va? Åh. Ibland behöver man inte vara så jävla rolig. Det räcker bara att finnas där och säga hej, I know it's okay to not be okay. Och det kommer ljusa dagar efter de mörka. Eller hur? Eller hur, Mulle? Kolla, efter borstning, Mulle, då blir det mat. Ska du ha mat? Mat, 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 mat. Ja, duktig. Peppa sig själv. Eftersom jag inte kom på något annat så visar jag upp att återigen så har jag en klänning över en tröja. Och det funkar jättebra och det känns skönt. Bara, man behöver inte ha klänning utan tröja. Det är lugnt. Man får ha exakt som man vill. Vart är min tofs? Varför trodde jag att jag hade en tofs i handen när jag inte hade det? Var är tofsen? Om man klagar på en sån grej, då är sina problem ganska små. Vi hittade tofsen. Det roligaste var att hon sprang runt och bara... och hittar, eller jag hittar den. Men då lät jag liksom henne få, amen, ta den. Och sen gav jag henne en godis. Det var inget mer med det. Nej. Och nu ser jag att där ligger en mössa. Den ska inte vara där. Och göra 10 minuters plockstädning innan jag ska gå och lägga mig. Det låter bra. 10 minuter varje dag. Alltså jag springer runt som en idiot varje dag och
lokalisera rätt saker, för jag är som en jävla ADHD. Okej. Okay. 10 minuters plock nu. 10 minutes. Nej, vad tycker ni om den här då? Eller? YOLO. Alltså jag känner mig så himla fin i den här. Och framförallt är jag varm på promenaden. Till anhöriga. Vänligen. Om din anhörig med diagnos inte har tagit körkort eller skaffat barn eller sådana saker som man ska skiva. Och nu menar jag inte att man ska skaffa barn, bara skitsamma. Det får man göra om man vill. Man får även skaffa körkort om man vill, när man vill. Så alla som tjatar på mig om det kan... Så, känner jag. Jag fattar att mamma, pappa, syrran, extra pappan, morfar och alla andra vill att jag ska känna den frihetskänslan som det innebär att ha ett körkort. Men jag kommer ta det när jag tar det. Så, punkt. Vad jag tjatar nu, det var exakt vad jag känner angående att ni håller på att säga att jag ska göra det. Tjatig. Åh, anhöriga alltså. Det är jag som tar kontroll över mitt liv. Jag vill känna att det är jag som ser till att jag har det bra. Inte för någon annan. Och som sagt, jag vill ha ett körkort. Men jag är inte där än. Och jag kommer bara längre bort från att ta upp körkortsboken. Ja, vuxen trots. Det må vara så här liksom, men that's my business. Wow, 4-4-4. Du är väl ändå tapper som orkade kolla igenom hela videon. Jag såg nu på Instagram att Johannes Hansen skrev att stress är ett annat ord för rädsla. Är man rädd när man är stressad? Ja, om man är stressad kanske man är rädd för att komma för sent. Stress, inre stress. Ja, det kanske är så. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna. Nej då. Nej, ska man runda av nu? Nu blev det lite avbrott från min överlockning i 10 minuter. Det blev lite kattlek för jag skulle bara plocka undan den här. Och då naturligtvis så tänker jag, men du får sätta på och leka lite istället också. Jo. Hej, vänta innan du lägger på. Innan följ, promenera, samma sak, gilla, eller va? Kommentera. Ni vet vad ni ska göra. Okej, okay. Det skulle göra mig till glad. Och ha en riktigt bra fortsättning på sommaren. Sommaren är inte över och bara för att inte vi har den här jättevarma värmen så betyder det inte att vi inte har sommar. Så ut och njut av vädret och ha det bra. Kram och ha det jättebra. Puss, hej. Wish me luck in Prag. Skriv gärna en kommentar.